Vakna, för idag är det bästa dagen. God morgon, god morgon. Herre, du ska ju bestämma mitt liv idag. Kom igen nu. Ja, men vi måste hinna göra en del saker idag, vet du. Idag är dagen jag varit rädd för länge här. Jag ska säga ja till dig, min flickvän, i ett helt dygn. Vad är det första vi ska göra? Det första du ska göra, det är att boka en taxi hem till dig. Jag har ju i alla fall bokat en nageltid. Bara jag slipper betala. Vill du betala? Ursäkta, ja? Är det okej ifall vi åker till Arlanda istället? Vad sa du? Var ska vi? Vi ska till... inte bestämt mig riktigt, men... Va, har du inte bestämt dig? London. Men du vet, om vi ska någonstans på riktigt, måste jag ha ett provisoriskt pass, för jag har ingen pass. Just det ska vi också fixa. Jag är ute för polisen, jag ska in och lösa ett pass nu. Nu får jag massa mig, nu. Visst, nu har du bokat till London. Vi får fram oss polisen, för jag har ja. Tvungen att ha det för att få pass. Det var jag som hade bokat tid för två personer. Ja, vänta, vad är det som händer nu? Jag vill inte också göra naglarna. Ja, jag förstod ju att det här skulle hända. Okej, vi kör. Vill du ha rosa? Nej, jag har inte rosa. Måste du säga ja? Jag vill att du bokar sviten till oss. Ja, då klickar jag betala nu. Mm. Här ska vi alltså bo, vi får se om det ser likadant ut. Vi har bokat sviten bara för att det är du som bestämmer. Och du vill betala? Jag har väl inget val, eller? Och sådär! Nu har vi landat i London. Det var inte riktigt vad jag räknade med skulle hända idag. Jag trodde vi skulle mysa runt lite i Sverige. Men idag är det du som bestämmer och då kan vad som helst hända. Ja, vad ska vi göra nu då? Nu är vi här. Ja. Ska vi gå in och kolla på sviten som du tvingade mig att boka? Ja. Okej, Viktor. Vill du åka till Donken? Två cheeseburgare och en McFlurry. Nu blir det en liten sweet house tour och nu får vi se om det har värt det. Oj, oj, oj. Är du nöjd nu med det här? Kolla, vi har ett eget kök till och med. Och vilket bedroom. Var det på bilden stod att vi såg bron och allting? Viktor, vill du möjligtvis betala? Ja, vi måste se. Jag är ändå nöjd med det här. En fransk jäger. Oh. Gå ut här, var kommer han då? Oj. Oj, det här är ju stort. Det bara fortsätter. Fy fan, vad nice. Vill du fråga henne vad hon tycker om dina naglar? Tyckte du har fina naglar nu när jag har gjort dem? Ja, de är väldigt fina, ja. Vissa, va? Tack. Du får inte ha, så jag får inte? Nej, jag skulle hellre vilja ha också. Ja. Tack så mycket. Du vet det här mejlet som du fick av Idol? Att du ska skicka in en audition? Ja. Nu ska du gå fram till en random person. Ska du sjunga för honom? Jag ska filma, så ska vi skicka in det. Men det klarar du. Ja, jag måste ju säga ja. Isn't she lovely? Isn't she wonderful? Was it good? You have a laugh. Any idea? Yes, så jag längtat. Är det Harry Potter-butiken? Okej, så du vill gå in här nu? Ja, jättegärna. Då kör vi! Oj. Ser du vad som ligger där? Vi ska in på Primark. Men först tar vi en hemlis. Och det är att först ska vi in här. Vi ska in och ta shots. Okej, Victor. Vill du ha ett köperi som matchar dina naglar? Nej. Fan, vad tråkigt content. Alltså, du är sämre än Gordon. Vill du ha ett rosa tema idag? Ja. Rosa, rosa. How do you say in Swedish? Enjoy. Ha det trevligt. Ha det trevligt. Ja, ja. Bajsunge. Bajsunge. Tack snälla. Nu ja. Ska vi gå in och handla en outfit till dig och till mig. Ja! Jag ska välja alltså. Ja. Precis vad jag vill. Ja, men tänk så här lite. Har du något helt sjukt kommer det gå ut över dig också. Ja, för då kommer du få skämmas att du går runt med mig. Ja, men det är inte dig. Nej, för sig, du är van med det. Ja. Help please. Alltså Victor är så jävla obekväm med de nya naglarna. Så kolla på dem. Nu har jag tagit med dig på ett litet äventyr. Ja. Det här, det är världens högsta rutschkana. Du vet att jag är höjdrädd. Men du ska säga ja till mig nu. Du... Det är inte världens högsta. Jo, världens högsta. Du vet hur höjdrädd jag är. Ja. Hallå, kommer du eller? Vad är det? Vad är det? Varför går du så där med händerna? Tror du? Jag har ju målat naglarna. Är du redo? Nej, jag menar jag. Oj, hur
fan ska jag våga åka här? Alltså jag hade aldrig. Det här är ju oschysst av dig. Ja, ingen minns en fegis. Okej, okay, mitt mål är att inte skrika på hela den här vägen ner. Bye bye! Jävlar! Jag sitter! Det är så för fan, Emma! Jag fattar inte vad som hände, det bara snurrar och så var jag nere igen. Jag är stolt över mig. Ja, det är stolt. Vi bestämde ju att vi skulle ha ett rosa tema idag, eller hur? Är du sugen på att färga håret rosa? Men nu till den stora frågan. Ja. Morgonrocken, ska vi på spa? Nej. Massage? Nej, du ska bada i Themsen. Åh, vad kallt! Nu har jag badat i Themsen, det är inte alla som kan säga det. Men jag kan säga det. Det ska jag säga till mina barnbarn, eller våra barnbarn såklart. Vill du färga håret rosa eller? Det kanske är lite sent nu ändå, eller? Nu vänder det här. Ja, vi London är! Och du måste säga ja till mig. Ja. Tänkte jag fråga dig en sak. Om du... inte den där blicken. Om du ska fria till mig framför London är. Man kan ju inte säga nej till det där, alltså... Skulle du springa och köpa en ring? Här har vi en Emma, Efraims dotter. Just fan, det är Pippi Långstrump. Tager du mig? Emma, Stina, Lillegren. Emma, Stina, Lillegren. Tager du mig? Carl Oskar Gården de Boon. Vilken sån cool kämpa. Jag undrar om du... Eftersom du är världens finaste öron som lyckas gott, vill du gifta dig med mig? Det är en Arsenal-ring. Nu är vi här vid havet och det är dags. Jävlar vad kallt! Alltså fy fan Olivia! Nej, men fy fan! Alltså bara så vet kommer inte jag dyka i om du ramlar i nu. Det är ju is där! Nej, fy fan! Alltså kolla isen! Jag kan inte göra det här! Jo. Alltså jag kan inte göra det här! Nej, men fy fan, jag håller på att halka! Oj vad! Oscar, do you take this beautiful lady to be your lovely wife? I do. Lovely lady? Do you take this man, Oscar, to be your lovely husband? Yes. Very good. Are you taking me? There you go. Now you may kiss the bride. Are we married now, or? Are you married? Oh, nice! Go forward. Thank you so much. Go forward and make babies. Is it a real proposal? Yeah. Congratulations! Thank you so much! On something, my darling! Congratulations! Are you getting married? Thank you so much! Are you guys getting married? Vad ska du? Ladda upp en instastory då du skriver att vi har förlovat oss. Det är ett prank. Den här ska jag alltså ladda upp på min instastory. Alla kommer tro att vi har gift oss. Det ser så jävla busigt. Vad du sätter mig i jobbiga situationer alltså. Eftersom att du älskar Arsenal. Ja, och dig. Ja. Och vi ändå är i London nu. Så tänkte jag fråga dig om du skulle lösa biljetter till matchen ikväll mot Liverpool. Ja, men då lär jag vara slutsålda. Ja, fast jag har en annan idé. Vadå annan idé? Tickets to Arsenal game! Tickets anyone? No! Do you have tickets for Arsenal game? No. Okay. I'll go home! Tickets, Arsenal... Det här är biljetten. Så nu ska vi in och se match. Fan vad kul det ska bli. Ja, du ser. Övervinner man bara sina rädslor och går där med en jävla cardboard-skylt och skriker efter biljetter så löser sig allt. Ooh.
Men fy fan! Olivia! Gordon är för fan och kollar Arsenal här. Och så har jag rosa hår. Fy fan vad mäktigt. Efter ett dygns ja-sägande till våra flickvänner var det äntligen dags för lite vila. Tycker du att det här var en rolig video och skulle vilja se mer stöd på kanalen, så lämna en tumme upp och glöm inte att prenumerera och slå på den tidsklockan. Men nu har det blivit dags att äntligen... En sak till bara. Ja,